God afton, herr talman, herr kommissionär, I denna sena timme. Ett tack till rapportören för en viktig rapport. Det är min övertygelse att krisen bäst motverkas med mer frihandel och globalisering, inte med protektionism. Europa måste därför hålla sina marknader öppna för att bekämpa lågkonjunktur, stimulera tillväxt både i Europa och globalt och därmed bekämpa fattigdomen. Om några dagar möts ACP, EUs gemensamma parlamentariska församling på Teneriffa. Mina kollegor från ACP-länderna brukar alltid påpeka de problem som EU-subventionerade jordbruksprodukter skapar på deras marknad. De behöver handel. Vår politik motverkar upprättandet av sunda marknader för jordbruksvarorna I utvecklingsländer. Herr kommissionär, EU has shown leadership, says the commissioner, but we can do much better. It's a matter of trade, fair trade, Mr. Commissioner. Thank you.